Tjenare! Idag är jag på Rya Åsar. Jag ska prova mitt nya tält. Det har äntligen kommit med posten. Låter det intressant så häng med. Och vad det är vackert nu när vitsipporna täcker hela marken. Ja, det här är ju underbar tid att vara i skogen. Kanske inte på kvällen och på morgonen, för nu börjar myggen komma. Men mitt på dagen går det bra. Då är det inte så farligt. Nu kommer vi fram här till den här platån här. Det är perfekt att prova tältet där uppe. Så, här får ju bli en bra plats här. Det testar vi. Ser vi om vi kan få upp det här. X-Mid 2. Från Durston. En liten påse med pinnar. Vi har yttertältet och vi har innertältet. När de säger i alla filmer och allting jag har kollat på det här tältet, det är att det går åt 4 pinnar. Men de har skickat med 8. Man kan förstärka upp i hård vind och lite sånt, men vi provar med de 4 de har utlovat. Om jag inte minns fel så var det på 125 cm. Jag kan ha fel. Vi provar. Det här måste man ju då ha med sig sina stavar. Men meningen är ju nu när vi ska på våran expedition här i sommar. Vi ska ju bestiga Kebnekaise. Jag och brorsan och pojken Abbe då. Så får vi se hur det går. Och då är tanken att jag och Abbe ska bo i det här, för vårt andra tält är för tungt. Detta väger ju trots allt bara 1,1 kilo. ~120 skulle staven stå på. Lite magnetlås där. Sen ska man sätta ut denna här. Alltså 6 pinnar ska man göra åt totalt. Men nu tänkte jag att vi ska se in här så att vi ser bättre. Har jag satt det här rätt där nu? Och det verkar vara rätt. Så det här tältet kan man ju använda även bara som att som ett tarp man kan sitta under om det regnar, om man inte vill ha innertältet i. Eller som ett vintertält. Man är ute en vinternatt. Perfekt utan innertält. Men vi ska ha innertält. Och då finns det såna här klickfästen. Klickar man i den där. Och nästa gång jag sätter upp det här så går det ju fortare. För då har jag ju
det här fast i tältet. Så är det bara en sån snabbhake. Sätter man i den. Så. Vi ska göra det här riktigt nu. Så. Förlänger vi den. Då har vi två pinnar till. Så gör vi det helt rätt enligt alla konstens alla regler. Sätter jag en sån på baksidan också. Kommer jag snart tillbaka till er. Vad hemskt vad den vill trilla i väskan. Kommer vi att få plats här? Jajamensan. Vi kommer få plats. Här finns ju en meshficka där. En ficka där uppe, kan man hänga telefonen eller något. Samma sak där. En ficka där. Och en ficka där. Det är en stor absid. Där får man ju lätt plats med sin ryggsäck av sån här. Den står ju perfekt där. Det är ju inga som helst konstigheter. Vi ska lägga ut ett liggunderlag också och se så att man verkligen får plats med två liggunderlag. Det är väldigt viktigt. Tog med den här ifall vi skulle dricka lite kaffe. Här har vi ett liggunderlag. Lägger ut väskan där så vi syns bättre. Och då har vi ju den mitt väcket där. Då ska vi flytta över den. Ja. Det blir lite tajt, men det ska gå. Och så finns det ju
plats över där nedanför. Med några påsar och grejer. Och så får man ju plats med grejer i absiden. Och ska man sitta in i tältet. Det är ju inga problem med takhöjden. Här finns gott om ett. I mitt andra tält, det här Telemark. Jag var inne på att köpa ett sånt. Fast det Telemark, den. Jag har ju ett LV. Jag skulle köpt två LV då. Men det går inte att sitta rakt upp i dem. Det är det som är den stora grejen. Och det här tältet väger precis lika mycket. Ja, egentligen lite mer då. För att i det andra ingår ju en båge också. Här får du ha med dina egna hikingpinnar då va. Men jag tror på det här. Det här kommer bli bra. Och det ska klara vårat klimat. Det ska inte läcka. De ska vara färdiga sömmarna. Säger de. Jag får la ut och prova det i regn en gång också. Men nu är det 1 maj. Och det är 19 grader varmt. Förra veckan var det typ 2, 3, 4 grader. Helt plötsligt bara. Så var det sommar. Det var inte svårt att sätta upp. Folk säger att åh, det är så svårt. Det är ju massa off-vinklar. För innertältet är ju snett liksom. Men det var inga konstigheter alls. Bara man ser till att man sätter 4 pinnar rakt så blir det bra. Ja. Ja, jag känner mig jättenöjd. Det här blir superbra. Inga problem. Här får vi plats. Men det är ju ett lätt tält. Det är ju skillnad om vi tar med våra stora tunneltält istället. Jag menar, men det väger ju 3,2 kilo liksom. Det är jobbigt att släpa på när man är ute på långvandringar och så. Framförallt när det är mycket höjdmeter och grejer man ska ta liksom. Det känns när man bär de tunga grejerna. Så att det här kommer vara en bra grej. Och är det så att vi känner att det här blir för trångt. Nej, då får väl jag ta detta tältet och så får Abbe ta den här Telemark vi har då. 1 LV. Det har inte varit så dyrt det här heller. Jag är förvånad. Nu har jag beställt detta i USA själv då och importerat det själv. Det är inga konstigheter idag med alla transporter och sånt som finns. Men cirka 5000. Jag kan lägga en länk, eller inte en länk. Jag kan lägga en länk till vart jag har köpt det och lägger en vad det kostade totalt. Så jag har inte räknat på det riktigt exakt, men lite dryga 5000. Om jag skulle köpt ett Telemark 2 LV då hade jag hamnat på om jag hade den senare modellen med ingång på båda sidorna, precis som detta har. För att när man ligger två så är det tråkigt att man ska behöva klättra över varandra och sånt. Man ska ha varsin ingång. Jag tror det låg på 7 och 5. Och så kanske någon frakt på det och sånt då. Men så jag tycker jag kom undan till ett bra pris faktiskt. Jag är nöjd. Nej. Nu drar jag på mig skorna igen.
Det var ju lätt att packa ihop i alla fall. Det var inga konstigheter alls. Måste bara hitta ett litet sätt hur jag vill ha det veket så jag får ner det rätt i påsen. Man vill ju gärna kunna, om det är lite blött med så man viker det så att inte innertältet blir blött. För det vet man ju när man är ute att det är ju blött ofta. Det är ju mer vanligt än ovanligt att det är blött. Ja, ska bli gott med en kopp kaffe. Det var roligt att känna och klämma lite på tältet. Jag har längtat efter ett tag nu. Det var ju ja, ungefär en månad sedan jag beställde det. Så tiden går ju. Nej, det tog nog 3 veckor kanske. Sett många amerikanska vandrare, många engelska vandrare som har provat detta tältet. Då är jag faktiskt väldigt nöjda. Och så, den finns ju i ett annat utförande med, som ett riktigt lättviktstält då, som inte har ett innertält då. Lite dyrare då, lite annat material och så. Men jag vill inte ha det. Jag vill ha innertält för att vi är ändå i de svenska miljöerna. Vi har det fuktigt och ja, ni vet, jag behöver inte berätta för er. Tror jag att jag inte behöver, men jag kanske ska göra det. Vi har det så fuktigt på nätterna och om man har envägstält så får man fukten rakt in i tältet och det rinner på innerväggarna. Nuddar man då så blir ju sovsäckar, allting blir plaskblött. En dunsovsäck som blir blöt går ju inte att använda, den värmer ju ingenting. Ja, det funkar inte helt enkelt. Så för vårat klimat här så behöver vi ha dubbeltält. Det skulle de ju behöva i Amerika och sånt med. Men de håller ju på att jinxa det här hela tiden. Och de man kollar på, de har problem med fukten alltså. Det följer en del vandrare där. Over there, som vi brukar säga. Och jag förstår inte att de inte kan lägga på 500 gram i sin packning och få ett bättre klimat att sova i liksom. Och så sover de ju i en sån här quilt oftast också då, va? Istället för en riktig sovsäck då. Nu ska jag inte säga att det kommer jag aldrig göra, men jag tror inte det. Jag gillar att sova i en sovsäck. Jag vet att blir det 5 minuter så kan jag stänga om mig riktigt ordentligt liksom. Men det är klart, när man går de här långdistanshajkarna, då är varje gram är ju värdefullt. Men det finns ju mycket annat att jaga gram i. Bland annat i maten och sånt. Ja, nu ska jag sitta här och njuta av min kaffe. Så det var bara en liten kort film, jag ville visa mitt tält. Så syns vi i nästa film. Får vi hoppas att det blir något spännande. Vi tackar för idag. Ha det bra så länge. Tack för alla som prenumererar. Och ni som inte prenumererar. Tryck på prenumerera-knappen. Det är ju gratis. Hej på er!